Hej hej! Här kommer ett tips om du vill förstå människor bättre där du bor och få bättre kontakt med människor där du bor. Och det är helt enkelt att lär dig vanliga namn på platser där du bor och lär dig lite förkortningar och slangord på platser och saker och hus och sånt där du bor. Det händer ganska ofta att jag träffar SFI-elever som har bott i Göteborg ganska länge och fortfarande blir osäkra om jag säger till exempel Avenyn eller Götaplatsen eller Nordstan. Det är olika, men det händer. Och när det händer, alltså jag säger namnet på en väldigt vanlig stor plats i Göteborg som alla som är födda i Göteborg känner till. Om då personen inte känner till, då skapar det en distans. Det skapar en känsla av att den här personen är inte intresserad av platsen som han eller hon bor på. Medans om personen känner till det så skapar det en känsla av att av närhet, att ja, vi bor båda i Göteborg och självklart känner vi till vad olika platser i Göteborg heter. Så mitt förslag är att du, när du har tittat färdigt på den här filmen, ta några sidor i en bok, alltså en skrivbok, och skriv längst upp så här, platser där jag bor eller namn på platser där jag bor. Och så börja fråga folk lite och samla på dig. Så tänk efter lite. Vad heter det där? Vad heter det där? Och vad kallar personer som bor här den och den saken? Ja, men just det. Och sen det andra då, att det är också väldigt vanligt att man när man bor i en stad så får man ju, ger man också korta namn och smeknamn till platser. Man vill prata fort och man tänker att alla förstår vad man menar. Och därför kan det bli svårt att förstå om man då lyssnar på folk, till exempel från Göteborg. Och de pratar och använder förkortningar eller slangord för olika saker. Alltså, om du använder samma, liksom pratar på samma sätt som de som kommer från platsen gör, så kommer det återigen skapa mer närhet, det skapar en känsla av en kontakt. Det visar att du är intresserad och har kollat upp vad som händer på den platsen du bor på, hur man pratar och så vidare. Det kan vara enkla grejer som att det finns två sjukhus i Göteborg. De heter Östra sjukhuset och Sahlgrenska sjukhuset. Det är nästan aldrig någon som säger det, utan man säger Östra och Sahlgrenska. Så att var är den och den personen? Ja, han ligger på Östra. Och det kan ju vara svårt att förstå om man pratar snabbt. Men det betyder alltså att han ligger på Östra sjukhuset. Eller han jobbar på Sahlgrenska. Ja, vad betyder det? Jo, han jobbar på Sahlgrenska sjukhuset. Det kan också vara platser. Så jag kallar ofta biblioteket för Bibblan. Så att jag ska gå till Bibblan och låna böcker och alla. Man bara, vad är Bibblan? Ja, biblioteket. Eller om man köper öl eller vin så går man normalt till antingen Systemet eller Bolaget. Det är väldigt få svenskar som säger jag ska gå till Systembolaget, utan man säger Systemet eller Bolaget. Det finns säkert massa olika sådana här exempel. Jag tänker så här, biografer eller restauranger eller kaféer, torg, statyer, fontäner. Alltså, det finns en massa olika saker som kan ha små egna namn som de som kommer från platsen använder. Min kollega som kommer från Stockholm,
sa till exempel att jaha, ska ni till Stockan? Stockan som är kort för Stockholm då. Ja, många sådana saker. Så kolla helt enkelt upp det. Fråga folk omkring dig. Det är dessutom ett roligt sätt att få kontakt med människor. För att om du visar intresse för den platsen folk kommer från och bor på, så kommer de bli glada och det kan bli ett samtal som fortsätter. Plus att det är roligt att kunna sådana saker. Jag tror också att det kan ge en större känsla av att vara hemma på en plats. Om man vet hur, så att säga, lokalbefolkningen pratar om den platsen. Ja, det var det jag ville säga här. Skriv gärna en kommentar om du, vad heter det, lär dig något nytt. Jag kan ju mest namn på platser i Göteborg där jag bor. Så det kunde vara lite kul om ni hittar några roliga smeknamn eller förkortningar från den platsen där du bor. Så kan du gärna skriva det i en kommentar. Det vore roligt att läsa. Ha det så bra så länge, så ses vi snart igen. Hej då!